IS och islamistisk terrorism gör att många känner sig manade att frikoppla illdåd från islam eller från religion överhuvudtaget. En man kan spendera ett helt liv på att bedyra sin uppriktighet i sin religiösa världsbild för att någon religionskramande Bagdad Bob ska kunna hävda motsatsen i händelsen av ett attentat. Självklart har islamistisk jihadism med islam att göra. Det måste man kunna erkänna utan att man för den sakens skull har sagt något om alla muslimer. Men med det sagt, självklart har alla som förhåller sig okritiskt till religion, eller kanske rent av gillar religion, ett ansvar. Man har ett ansvar för vad man säger och påstår. Att som vuxen tro på Gud kan vara lite fint. Man har lite sunt tvivel och man tycker att det är lite kulturellt. Man tycker att man känner Gud. Men betyder det att man har rätt att representera sin tro som sanningar för barn? Hur ska ett barn som får höra att Gud finns tänka? Att påstå sådant för barn är inte att föra en kultur vidare eller att föra en religion vidare. Det är att fara med osanningar. Och det är när man har producerat en individ som verkligen tror att det som påstås i en religiös kontext är lika sant som vad som helst, som man har lagt grunden för den som vill påstå att den här guden vill göra barnet till martyr. Det är nästan aldrig vetenskapliga skeptiker som mejar ner folk med lastbil och det borde vara en ledtråd.